Ja, ska vi köra igång? Ja, vad ska vi göra? Då gör vi så här, då ska vi baxa motorn så att denna kolven går upp och vänder precis. För sen är ju tanken då att köra tryckluften och skjuta igång motorn så tänder den på den cylindern. Ah, Så att och hur vet man när det är rätt? det har en markering på svänghjulet här som ska ligga i durken. Då vet du att den cylindern är i I nivå, rätt nivå. precis. Så att, men först så ska vi öppna och smörja lite och ska vi komma förbi här bara. Öppna bränslekranarna först. Vi stänger. En dränering till ljuddämparen. Ja, Det blir ju lite dieselrester och sånt som står kvar här. Och tömmer man inte ut dem så blir det ju båtarna runt omkring prickiga sen när man drar igång. Va? vita seglen blir... Lite så. Så. Nu ska vi öppna pysventilen här. Med kompressionen. Ja, precis. Så. Sen baxar vi runt motorn här då. Där kom nästa. Om vi kör något varv extra så smörjningen och det kommer med. Vi har ett streck där som ska lägga i durken där. Ja. Så. Så, det var det. Och sen så ska vi glöda. Sitter det glödstift i ett par varje cylinder. Som vi ska glöda i 2-3 minuter. Så under tiden sen så brukar jag smörja lite rullsmörjning kan man säga. Då kör vi på den. Och en liten äggklocka här. Just det, sen ska vi ta... Här är varvtalsregleringen. Så här sitter ju en bränslepump till varje cylinder då. Och den... får man se till så att den är i nedersta läget så det blir full slag. Så att det kommer in rätt mängd bränsle med en gång om man säger. Och så. Det är ett par rullar där man behöver känna på att de går runt. Och så ska det smörjas. Så, där har vi en smörjning. Och sen så är det smörjning till smörjapparaterna här. Det är de två. Men det är ju lite länkarmar och sånt som ska smörjas.
Så. Där. Så, då var tiden framme. Då slår jag av här. Nej. Nej. Nu. Det ska hända sig Precis, förut. att den går igång först. Här har vi smörjoljefiltret. Det är sånt lamellfilter som är ju självrensande liksom. Så man får vrida på den. Mm. Så, och sen har vi startlufttrycket där. Ja. Bör vara över 10 bar i alla fall. Ja. Så att nu har vi ju 13 så att det borde ju räcka. Så. Och här är tankarna då för startluften. Som du fyller med avgaser. Ja. Så att det får man ju komma ihåg att fylla innan man stänger av motorn. Annars blir det dumt. Så. Den är där. Där är fritt. Så ger vi lite gas. Så, då får vi hålla tummarna. Ja. Så får han stå och gå lite varm nu innan jag tankar upp luften där. Ja. Ja, tack så mycket.